taket är ju många gånger en bortglömd yta om man pratar ren inredning. Därför vill vi ju skapa så många möjligheter som möjligt med taket. Det är också en väldigt viktig yta när det gäller att skapa en bra ljudmiljö i ett rum. Shoreline, en ny produkt för i år. Lite böljande form. Den här är ju 2,40 på längden och är ju en alldeles utmärkt produkt att förstärka ljudabsorptionen över till exempel en arbetsyta på det här sättet. Här uppstår ju mycket ljud som sen annars sprider sig ut i lokalen. Och då har ju den här produkten en fantastiskt bra sätt att ta hand om det. Vi gör den ju både i det här råa utförandet eller kläden i våra tyger. 2,40 på längden som sagt, och sen plockar man ju på så många som man tycker är lämpligt över ytan.